Icke-kanadensisk egentligen, men effektiv. Svarade 15-12 till Tjeckien vad gäller skott efter två spelarperioder, så att jag kan se att det var relativt jämnt här. Med tanke på 0-0 menar du? Ja, det är också ett tecken på det. Här kommer Tjerenka. Rekos klubba i vägen. Tjeckien har fått oförsäkerna. Roman Tjerenka, nu är du på att han har 8 poäng. Han gjorde också det här viktiga straffomgörandet i öppningsmatchen mot Finland. Det räknas inte poängtotalen, men han har ju varit matchvinnare framförallt tidigt i turneringen för tjeckerna. Med den åldern, alltså han har ju en riktig kuterhjärna. Man ser han tänker i nästan alla situationer när han gör saker och ting innan han får pucken. Otta. Mycket bra räddning igen av Bimington. Wilson, och då bara ta sig för ansiktet och då kommer vi få en utvisning för en hög klubba. Och det väntar ett powerplay för Kanada. Jag ser nog att han försöker och få fram en 4 minuter stjärna. Wow! Ja, okej, ingen framgång första powerplayet. Får se om det blir annorlunda inför kameran. Inget att våga om det där. 2 minuter blir det till slut. Ja, det är bra. Jag var inne på den andra perioden. Det var nästan lite fel mycket fasttagningar och de här 20 minuterna. Det stänger ju ner kreativiteten i matchen och underhållningsvärlden. Så det är bra att de börjar ta utvisningar, även om det där kanske inte var den typen av utvisningar du såg. Eller den typen av grejer du såg i andra perioden. Och vi kommer att ha kapten John Tavares på backplats just nu när Nick Paul ska teka. Tavares med 6 assist i turneringen, bara 1 mål. Upp i 21 skott nu efter 2 perioder här på mål i turneringen. Kanske kommer ut igen nu, men det är Kassens som tar första skottet och som han gör det! Dylan Kassens för 7:e gången i turneringen. 7 sekunder, det är effektiviteten. Det värsta är att egentligen så tror jag inte att det är ett bra skott. Det känns inte som att han får någon riktig träff på det. Det kommer lågt, han är inte van att skjuta lågt, men den här gången sitter han i bortre hörnet. Väldigt bra, man kommer in och som sagt bra andat. Jag är ute framför mål. Nick Paul, ja, som använder sin stora kropp och skymmet och stöd fullständigt. Och Dylan Kassens glödhet. Alltså uppe i 7 gjorda mål och 9 poäng i mästerskapet nu. Så att jag kollade upp det här med målrekord och så där med tanke på Bedard i början på turneringen. Men nu kanske det är Dylan Kassens som får jaga dem istället. Om man går från 80-talet och framåt så är det Danny Heaty som har den högsta hanteringen med 12 gjorda mål 2008. Ja, det blir ju likadant med denna match. Nu kommer ju tjeckarna att jaga mera och vad det nu innebär möjligheter för kanadensare också att komma lite högre upp i banan. Ja, försöka trycka på. Rachel finns av mottaget. Gucken ut i power. One power, en av 3 första hållen och draft i det här kanadensiska laget tillsammans med Dard och Tavares. Skön i tempot. Väldigt dramatiskt här i spelet. Det är nästan så du liksom ser det med ja, på ansträngningarna som spelarna gör. Det är ingen som liksom går upp på banan. Jag tycker det är lite kort verkligen som checkar det här. Rico, flyttar över. Power.
Det är tufft att försöka, men det löser sig setback. Kanske får jaga. Okej. Okay. Bort det där, inte oävet. Setback kanske, jag tjuvar lite. Pucken kommer fram till honom, men den tappar fart. Och Kanadik. Och då kan man vinna tillbaks den. Gulli är mest istid av de kanadenska spelarna för två perioder. Lite statistiken vi har fått i alla fall, alltså lite svajig ut, men det känns ändå rimligt. Ja, det gör det faktiskt, för det är den typen av back. Skärmning utanför. Kobalik dumpar. Nu blir det sådana här hockey... Kanadensarna är duktiga på att inte alltså bara stänga ner matcherna, men också att bestämma tempot i matcherna. Och det här tempot som de hamnar nu i, som de styr, det ser ju det. Det har ju på något sätt, det är nästan känns som att de har satt handborg på checken. De kommer ingenstans. De har inget tempo i sitt spel. Nu måste tempot ökas av checkerna och enbart av checkerna. När kanadensarna kommer till bidra med en kanoni för att göra det. Så är det, man får en möjlighet att hitta bort offensivt där checken och ska peka anfallszon. Men pucken hos Dubois. Det ligger bakom kassen in framför mål, ville han. Pucken nu istället hos Netschas. Sen han kommer med sina snurrfilter då, han gillar ju att göra dem. Spett på Thomas Jakob och Hegel. Han sparsar kille på den. Alexiak, och så har vi Günther. Günther kan skjuta och gör det. Skrejt kik i vägen. Nej. Tomasek! Och Jordan Middington. Ja, första lilla tempoväxlingen, eller lilla tekniskt god tempoväxling med ett långt pass, bra släpp och sen ett kvickt avslut, men även om skottet är alldeles utmärkt i det läget, så var det ju faktiskt ja, lite plockpotatis från sidan. Klart Tomasz har haft ett fantastiskt år, målmässigt 25 fullträffar för Färjestad guldserien, 8 mål under Hockey Tour. Men bara ett mål här i VM, inget mål i VM i fjol, så vad gäller världsmästerskap har han inte riktigt hittat målformen. Degraderad om man får säga så till fjärde formationen idag också, nu med lite nya Damturas checken in. Färjestad skarvar hela vägen upp i nätet. Det där är ju ett sätt som Kanada har utvecklat efter att ha spelat i europeisk hockey. Mörskapjärn har ju varit med både på juniorlandslag och på A-landslaget och vet vad han möter för motstånd. Och det där sättet att ta sig igenom mitt zon gör ju att man inte kan ställa upp och spela den här neutral zone trap som det kallas då på engelska. Så här är det, han gör sitt tredje VM som huvudansvarig för Kanada. Och därmed är han också en guldtränare från i fjol. Forsdal. Inte räddning för honom, men det blir ändå en tekning i anfallszon för kanadikerna. Det är de rätt höjda med. Ja, det här kommer vi se lite till som test. De tar gärna en avblåsning och en tekning i anfallszon. Eller i alla fall övre delen av egen blålin. In i egen zon vill de inte ha det, men de andra tekningarna, det kan de svälja. Och Granne med olika fokus där, han gör sin första säsong som huvudtränare för tjeckiska landslaget och gör efter karriären. Han vill bara säga lite på coachningen nu, för han har ju material att coacha med lite hur han vill här. Så att möjligheten finns, det fråga om fräckheten finns hos han. Allt chippar, men hinner inte, och då blir det icing och ny tekning anfallszon för Kanada som bara försöker att kräva tjeckaren nu. Ja. Faktiskt, de står ju liksom med en egentligen en sån här syrgastub och så stänger de av syrgas ibland så att de måste hämta en egen luft och få frusta lite. Det är nästan så det ser ut i på kanadensens sida. Jag tror det är inget mindre än att det var en sida som är så bra på
få till lite snurr ut i anfallszonen. Då ska de ha pucken, Unos Godas. Lite över till Hayek. Kanske misslyckat skarv upp på läktarplats. Om det kanske är, det är en fin historia. Han har haft jättestora skadbesvär, hjärnsak och sådär. Flyttade hem till Tjeckien långa säsongen efter 8 år. Han spelade bara en match i fjol. Gjort en full säsong, 3 tjeckiska poäng. Tillbaka här. Först och främst frisk, men också sådana produktivspelare, VM-spelare. Det är fint med sådana personer som står det. Ja, det är det. Och det är viktigt i sammanhanget att veta att det finns möjligheter att över lång tid rehabba som den typen av skadet. Hannes Nilsson med skottet och Stahl, ingen retur. Snabba och flytta upp spelet. Ja, två man sticker direkt. De sticker i väldigt, nästan som på två skenor. En mot respektive back för att veta att deras backar som Tjeckien har. Som är en erkänt defensiva, inte för att möta anfallet. Det gäller att sätta press på dem för att spela. Spelskickliga kan man inte påstå att de är jämfört med många andra länders backar. Men de ska i alla fall inte ges allt för mycket tid med pucken. Som satt utvisad när Kassens gjorde sitt mål. Kolman Japane. Kämpfer där och stör. Gustav får blockera igen. Och så blir det irriterat igen. Jag vet så vi är vad vi gör. Kämp och Banting, den tidigare lagkamrat i Toronto, tar en liten lugnare prat. Ja, Banting kan vara... Han var där och drog igång och sen gled han bara undan lite sådär slut. Det är som sagt väldigt kanadensisk medvetet att göra på det sättet. In your face mentalitet som det kallas lite i den typen av mässvärlden. Ja, där är det bokstavligt talat i ansiktet. Vantar som inte upp till hallontårta. Som Jan Rotta får i skiktet. Har du märkt hur tempot har sjunkit nu, va? Ja, det är så genomtänkt och genomfört av kanadensare. Det är en väldigt rutinerad ledarskap. Tore Ginchen är ju det som ska bli utan tidigare som Peoris. Och så Dean Everson och Jay Woodcroft som båda har huvudtränare från helt NHL. Och gamle, många år spelar Steve Hockey också med som assisterande. På in your face. Ja, han var verkligen den typen av spelare. Och så har de Rick Nash och Ryan Getzlaff i ledarstaden ovanför. Nash är general manager. Ja, det var bra. Ja, det där är för enkelt. Så kan du inte spela. Stefan McCann till Byron, in i banan till Bedard. Och returen till Paul framför kassan. Ja, den spelet snabbt. Första... Ja, han kommer att ta nu. Och kanadensare som åker. Det är slut. Pasternacka pucken. Gustav står kvar, han åker han till slut. Han trodde nog att det var en check faktiskt. Så han komponerade kanadensare mitt i målgården för honom. Så att han var helt övertygad om att det var en check som slut. Han får leda för att det är rätt att inte chansa. Vilket de som avmaktade som målmakt. Han är osäker. Han åker för publiken i alla fall. Ja, det här blir viktigt. Se om checkarna får till en... Målchans här, först. Där var det nästan en tippin också. Tärnen som står på Pasternak. Godas. Hasek. Det ska han ha. Och de har kvar pucken också. Och där... Nej, de släpper den också. Mercer har en touch, men inte kontroll bedömer man. Troligtvis ska man vara med, så ska man tredje också. Ja. Nej, det är det. Där kommer visslande powerbreak. Chans för toppspelarna här i Dallon. Han tar inte den sittningen. Ja, vi får se här nu.
sändningen presenteras av Skoda, Kanal, Svedia och Bet365. Dags för en powerbreak. Välkomna på Maxadrea hos Power. Spänningen finns inte bara på isen. Din kropp är som ett glas. Om du utsätter den för vissa ingredienser kan ditt glas fyllas lite till. Svämmar det över kan du utveckla allergier. Därför innehåller Neutral 0% onödiga tillsatser. Garanterat djuprengöring som värnar om både hud och miljö. Här sitter Marco och tänker på att chefskocken på Max har jobbat för kungen. Finns det en fram- och baksida på en burgare? Nej. Nej, jag tror faktiskt inte det. Men chefskocken på Max har jobbat för kungen. Sista momentet, men det visar ju inte i powerplay för Tjeckien. Trött Palsten här, som gör några misstag. Jag trött Sacha, som också gör några misstag i anfallszonen. Så att inte riktigt det man har förväntat sig. Ska vi säga, Sacha och Palsten här landade i lunchtid igår. En lång resa i benen och en jetlag och allt vad det heter. Runt om slutspel för den här säsong. Netjas, Tjeckien Bratek. Kovalik! Det sitter ju ett riktigt bra skott under Kovalik, även om man inte träffar mål den gången. Ja, bägge de här två, både Netjas på ena sidan och Kovalik på andra sidan, och Anders träffar en skott, det är kul. Sedlack! Det är så mycket passning, och det är inte det till den där! Droppen in Kovalik, och Prag jublar! Till Tjeckien har vaknat till, men det var faktiskt en del.
sån utvisning som mycket väl byggde upp på det här, tycker jag. Det var lite jävla namn man mera i spelet förstås. Dominico Vallec skjuter tung i VM-skor med 8 fullträffar. Och det är det här världsmästerskapet. Och nu står hela arenan upp och hoppar där och åker med sig på de fritidsspelarna. Det är otroligt. Det känns faktiskt helt andra lite i byggnaden. Det är 17,5 000 som hoppar igen. Och checka igen vart gammal roll. Ja, det är en otrolig stämning här i Sverige. Tavares. Lite tryck från publiken på domarna här. Varenda närkamp som tjeckerna förlorar är dugningar. Siversson! Och titta nu! Gasen mörser! Rätt upp i taket! 2-1, Kanada! Ja, det är effektivt. Strålande effektivt. Vilken rysande passning också. Kassa som gick på en jättesmäll i inledningen på bytet på blålinjen. Fick sig en rejäl törn. Betala tillbaks lite kanske var det bästa och mest hånfulla sättet genom att få fram en passning. Strålande passning till Mercer. Evan Severson med framspelningen. Backen som fyller på här. Det är elegant här. Mercers lyftning upp i taket för tredje målet i turneringen. Ja, vi har pratat om honom som energispelare, men det finns lite händer där också. Ja, ja. Det gör det. Det är det som är liksom svårt att urskilja dem med de här kanadensiska formaderna. Att de har ett rätt brett register, men de är ofta formade och får en uppgift som de har utfört till 100%. Och sen har de lite som de kan bjuda på i tillägg till den uppgiften. Mercer mot Tannen som går omkull. Mercer igen. Väldigt spännande att se hur det här då påverkar energimatchen om tjeckerna kan bibehålla. Det fart i grejerna. Lechias utmanar. Kommer inte igenom med Kang den passningen. Bra täckt upp. Han står till alla tjecker och byter. Han blir själv med backen på fårtjecken. Han Lechias är kvar också. Kontakten med Mercer. En flott av Lechias. Jag tänkte på Mercer, kändes man bara överallt en stund. Hur grymt det är! Och returen mot Paul. Gulli. Han lade den där i flanket. Siversson fyller på. McCann. Gulli. Hayek. Godas. Siversson. Lägger ner djupt här nu, kanadensarna. Gulli, ja, han klarar den. Dudas. Siversson in framför mål och då ska han göra en viktig räddning när Hegel är där och hugger. Och då är det 2-1 till Kanada med 7,5 minut kvar. Sändningarna presenteras av Nya Expect, Alente, Spelklubben.se och Forsrum.
på mig nu. Mitt råd för att få den bästa räntan. Du, vad är den lägsta räntan jag kan få av dig? Nu lanserar vi måttanpassad solavskärmning hos Hemtex. Detta firar vi med 30-40% på solavskärmning och gardiner. Besök hemtex.se eller kom in till närmsta butik så hjälper vi dig med en skräddarsydd lösning. Våra ägare älskar att göra bra affärer. Så här kommer veckans bästa tips för dig som är medlem i Coop. Välkommen till ditt Coop. Det är en person väntar för Kanada som ju förra gången hade ledning var så bra på att bara döda tempot i matchen. Ja, de har börjat med det också. Det är ju så att de släckade upp en, två skorvar så de gick väldigt hårt. Det är två, tre stycken uppspelförsök för tjeckerna här när man tyckte att de var kanske på väg att få en flygande kontext. Så att återigen, väldigt bra defensivt jobb om Kanada ska få vart. Ja, sen teken mot Dubois. Här är vi Hägel och så Tavares som rundar Dorsdal. Åh, vilket läge för John Tavares. Svarta in i banan och han löser det där på små ytor och så Pasternak mot taget. Och Cervenka var i hand då. Han håller i, går runt kassen, passar och skottet. Och det är turen Pasternak. Hotar den första avslutet, men det tar Tavares som har pucken här. Krejcik mot uppbacka, Cervenka. Över till Pasternak, han kan skjuta och gör det! Utanför. Pareko. Mandjapanev. Ja, han läser den bra med Japaner som väntar fint på till Kassens. Kassens får stanna bakom mål istället. Siversen. Halat. Till Sedlak. Kanske. Halat nu. Fint i Kanske, in i banan, André Kanske. Är det kul att spela att Kanske? Nej, han hinner inte. Rolig där först. Bra release i skottet av Kanske. Halat. Matches. Det här är hans favorit till Matches. Ja, han är inte väldigt förtroende Martin Matches. Mål. Iron, han vänder hem där, vi inte fylla på från backposition. Kalkyré åt att han dricker. Vänta, Lecce har start igen här för att få pass i ungefär samma läge. Det här ser till Snatchas. Han flyttar över, Kudratek. Skjuter! Styrning på vägen fram. Beranek. Låter inte kvar här, men Tomasi fångar upp den och gör hand. Han söker Beranek. 5 minuter kvar. Bra täck. Upp till Spasik som passar. Ja, runt där börjar på halvdistans och OFF. Täcka bort det. Beranek. Spasik. Spasik bryst och rakad. Byron. Där. Det är inte dålig som har lyft ut. Nej, den är för mål där. Och fångar upp den. Krejcik. Tavares, kolla John Tavares, kaptenen till Hegel. Brenner Hegel, ju mål! 3-1, Kanada! Ja, det kommer en blöt filt och lägger sig över alla här inne i O2-arena. Det var en riktig spark på smakämnet från kanadensen här. Vi pratar om att vara tråkigt, offensivt, effektiva. Det är ju ingen möjlighet egentligen.
John Tavares jobbar ju fram den och så har han passningsögat sin sjunde passningspoäng i mästerskapet. Det är Eagles tredje mål. Ja, det är beundransvärt. Man måste ändå säga det att de utför hantverket ishockey på ett alldeles lysande sätt kanadensare. Dels i defensiven när man flyttar spelare och överbelastar och gör alla de sakerna rätt. Men så har man också kraft i offensiven att kunna då utnyttja de här chanserna på största möjliga effektivitet. Ja, men fortfarande är det 4 minuter kvar här. Det kan man göra 2 mål på i hockey. Ja då. Det är så också. Två kastare är det primära. Och så för det är det sista. Ja, men Snatchas och kommer in och hämtar fart åt andra hållet. Godas till Snatchas. Och till Snatchas med fart. Och titta Snatchas då! Och så, ja, där är Mercer och verkställer. Och då väntar det powerplay för Tjeckien och en möjlighet att få till en reducering. Sändningarna presenteras av 1365, Medea, Hyper och Skoda. På Q8 kan du ladda smidigt både med betalkort och allt. Dessutom kan du äta en glass. Och dricka en läsk under tiden. Är vi klara där? Tack, stopp! Tre varvet kvar i matchen. Powerplay Tjeckien, 2 mål upp. Om de vill vinna gruppen, då ska de göra 3 mål här. Då är det 3 poäng som gäller, men en poäng har ju också implikationer i gällande andra platsen gentemot Tjeckien eller Schweiz. Vi har ju sagt, ja, vi kanske är rätt lite tidigt annars. Schweiz kanske slår Finland, vilket innebär förlorande här. Är antagligen nere på en tredje plats. Vilket då är rimligtvis också till Sverige. Möjliga sätten av oss av här. Ja, det gäller ju primärt Tjeckien då. Om Kanada ska förlora till ordinarie tid, vilket nu inte känns helt sannolikt, då klarar de sig ändå. Men vi tar tabellen sen och följer det här nu. Powerplay för Tjeckien, Spasek. Och det är plockad målvakt som du var inne på, Håkan. Det är 6-4. Pasternak! Spasek, Kurtar. Tavares, Paul,
kommer från så här, ni får få jaga. Fyra man byter kameran, kommer den som jagar, kommer åka till båset och byta hand. Full fart hela vägen in. Läxet med fart och fart med temp som skjuter. Läxet. Och Tekning kommer att bli anfallszon för tjeckerna och fortsatta möjligheter att trycka på. Och då tar Radimir Olic timeout här också. En chans att köpa ett extra tid och skicka ut sina toppgubbar igen. Nu är det målet igen. Spasik med skottet och Polatta framför kassen. Det är spännande med David Spasik, 21-åringen. Tre mål. 9 assist på 61 matcher i AHL. Och ändå får han förtroende och spela första powerplay här i Tjeckien. Ja, men det är som jag har sagt i och för sig, jag kanske inte annat delar den åsikten. Men det rinner inte över av offensivt talang på den här backsidan, utan den är väldigt stigt defensivt. Spasik är en av de här typerna som kan bli en väldigt skicklig offensiv back. Men de andra är väldigt begränsade i offensiven, för lite mer för anfallet speciellt för detta. Kalkjort av Rolik och Gavlar att kämpa in honom när det behövs ett helt klartecken. Så det är att John Tavares kaptenen gick in som lite extra coach. Han är inte på isen, men han hade lite sista informationen till spelaren som är då. Har en stor ledarroll här, 33-åringen. Med kassen som ska ta treken för sin höger fattning mot Karl Sacha. Bara en back i Tjeckien, just den där pratade Sacha. Ja, och då ska alla plocka. Och passar en chansar. Lena står upp. Spasek. Pasternak. Erchas. Pasternak. Hittar han inte att jobba på. Pasternak in och genom boxen där. Saka till Spasek. Spasek ut till Erchas. Genom boxen, Tjernenka skjuter. Zoom for camera.
tillbaka hit. Fult slapp där. Det kan skjuta Överstall. Blockerar och sen blir det till en till passen. Ja, 26,7 sekunder kvar. Fansen lever med. Verkligen. Tjuter! Palat! Att åka på Fenecia som han. Mayer vänder upp. Kjellåsens fast längs med Sarje, sekunderna tittar iväg, fem kvar. Alexia Kvairen som han håller i och låter visslan gå. Kanada har på det här sättet tagit första positionen. Ingen kan hota dem längre. De är efter i den här gruppen. Gire, ta över så vi får hämta andan här. Ja, det behöver ni. Det är tur ni är i O2 Arena då. Prag Arena som heter under Hockey-VM. För vilken energi där. Och precis som Håkan är inne på nu. Så Kanada är uppe på 18 poäng. Den poängen de har efter det oavgjorda resultatet efter 3 poäng. Så det är en poäng till på Kanada. Så de är uppe på 18. Och Tjeckien ska ha en poäng till också. Uppe på 16 poäng nu totalt då. Eftersom de har en poäng vardera här. Så ser vi att Schweiz har 14 poäng. Schweiz som möter ett Finland som inte har någonting att spela för ikväll mot Schweiz. Finland kommer sluta 4 i den här gruppen, vilket betyder att de möter Sverige. Så att det är lite sådär också hur de ska agera, Tjeckien, för att kunna nå den där och ha den här andra platsen. För då får man ju möta Tyskland, eftersom USA håller på att vinna nu, så blir USA 2. Mycket att räkna, Erik, men så är förutsättningarna. Hur resonerar du? Se till att vinna bara. Tjeckien har ju 2 gånger hamnat i straffläggningen det här mästerskapet. Förlorade mot Schweiz med 2-1, men vann mot just Finland du pratade om med 1-0. Mm. Så det är ju historiskt sett. Kanada har varit en förlängning och då var ju när Tavares avgjorde mot Österrike. Och där är den uppdaterad också, precis som du är inne på, så har ju Schweiz inbördes möten med Tjeckien efter den där vinsten, ja, som du var inne på också. Den andra gruppen kommer sluta, grupp E då, att Sverige vinner den i USA om de då reder ut det mot Lettland som är ute och gör det just nu, leder 5-3. Så kommer USA bli 2 och Tyskland 3 i den gruppen som ni ser här. Det skulle betyda att det lag som blir 2 i grupp A just nu, Tjeckien och Valentina, möter Tyskland istället för USA. Mm. Hur stor skillnad är det? Ja, de vill möta Tyskland. Ja. Det laget som hamnar där vill ju inte möta USA, som har steppat upp ännu mer och är ett helt annat spelförande lag än vi såg i början av den här turneringen. Och Tyskland utan Seider som var laget till silvermedalj i fjol, de är inte lika starka som USA ser ut nu i alla fall. Fin på med H2O, säger jag till Jonta och Håkan. Ja, verkligen i det här spelet nu när det är 3-3. Jag har ju varit med om tidigare turneringen i Tavares, det tog 15 sekunder mot Österrike. Så tror jag saken i egna händer gjorde mål. Men nu är det tuffare motstånd. Nu kommer spelet gestalta sig här. Det kommer vara som vi har fått sett under den här matchen hittills. Det har inga direkta chansningar, utan de ligger väldigt rätt i banan båda lagen. Mm, och de ligger alltid rätt till sitt rätt. Ni kan förstå upp nu, Jonathan och Håkan. Vi sitter ner här nu, men resten av arenan kommer att ställa sig upp, kan jag lova. För att det har en elektrisk stämning och den är inte mindre spännande. Nej, för nu finns det lite utrymme. Det finns lite möjlighet att få fart för de här killarna. Nätkött har vi sett då. Vi saknar fortfarande passen för Sackas deras inträde. Här börjar man lite kallt med en defensiv uppgärde från Tjeckien. Och Kempfer, du har Persen, du har Sedlak där. Man vill ta bort Tavares ur matchen kanske. Är det så man resonerar? Eller vill man bara få tag i pucken? Tavares är så skicklig tekna. Vinner den där, men lite åt fel håll. Tavares hade den majestätiska avgörande på Österrike. Men det kan man få riktigt i backen. Lite för länge som du var inne på. Man tänker på sin avgörande själv. Ja, nu har Tjeckien i alla fall
kontroll på pucken. Så i de här 20 sekunderna. Sups. Kommer Kjärnti. Han är genom borten och byten. Och han vill bli byte också just det i kameran av Kassel sin. Vad får han med sig då? Här kommer Madja Panin också. Kassels med fart, utan Krejcik. Och kommer runt och Dostal tar den där och vi spelar ut när Madja Panin ställer sig rakt framför honom och säger hör du, här ska vi däcka. Tycker vissa här, men de allra flesta håller på tjeckerna. Ja, det är många kanadensiska tröjor som har rödvitt och sarte. Kempf kommer in för att ta den här teken tillsammans med Pasternak. Och Krejci på backplats. Kassel stekar för Kanada. Vinner tillbaka till Byron som finns i skåken på Byron. Ut lite på de här småjterna. Kassens till Manja Panen. Kropperna mot varandra. De har slått den i runda. Vi tittar på han. Krejcik direkt till Pasternak. Klarar han offside? Nej. Så en liten eftersläng på Bayern också. Pasternak lite grejer. Här har du... Det heter DNS-en öppen, va? Då har både Netschers och Pasternak inne på samma byte. Om de får fart på varsin kant och du har en back så kan slå en lång passning, då kommer det gå undan. Det är det bara att backa hemåt. Det gäller att dela sträckningen då. Och den flyttas ner i anpassning på samma efter den här färden. Hål ska ta den mot Netschers. Goalie. Jag skottar goalie. Nu då? Netschers och Pasternak. Netschers. Till Kempty. Tillbaka till Netschers. Visste kommunikationen där. Netschers. Så en lång passning mot Pasternak. Som tar den själv. In i anfallszon. Pasternak in mot kassen. Nu går vi in i tomkull här, men det är Kanada som ställer om. Det är Paul med Dubois. Pierre-Luc Dubois. Dostal. Lucas Dostal med en jätteräddning för tjeckerna. Kanadensen skrek också på utvisning på Pasternak i att han kör över Billington i momentet här. Det är det här det. Å andra sidan så skrev tjeckerna på en utvisning på Billington. Så här tar de andra chanser. Dostal dock den enda som gör matchavgörande på fältet. Offensivt tecken för Kanada, då kommer Tavares in på talen med David Tomasek. Tomasek vinner faktiskt där mot Tavares, starkt gjort. Byte. Nej, Tomasek är kvar. Nej, det blir byte. De är inte riktigt överens där. Ja, han är kvar. Här kommer Talat. André Talat har redan gjort mål i matchen. Talat in i banan, skjuter och turen utåt. Tavares, Talat i duell. Tavares, så stark här. Så stark. Det är så mycket öppen. Otrolig balans. Power över till Dubois. Som har den där möjligheten som Dostal stoppade. Nu är det också Cervenka. Granne Cervenka ska träffa loss. Han fixar en utvisning. Roman Cervenka med 2-13 kvar av förlängningen. Så får Tjeckien ett drömläge. 38 år ung och de knäckar fötterna och det är temposkiften i efter då 62 minuter, 63 minuter som man har här. Det är imponerande bara det alltså. Ja, det där kan inte skrika bort. Då kommer
Tjernenka tillbaka in på isen. Han har med sig Netschas, han har med sig Pasternak. Han har med sig Spasik. Det är de fyra som ska göra det offensivt. Och defensivt så ställs de mot Kassas, Pareko och Alexia. Så vänta på tjeckerna. Har de tagit plocken så har de ju skickligheten att spela runt och spela ut de här trio. Plocken mot tjeckerna. Matchas. Pasternak. Visst, han är... Ja, vi är tillbaka sen Pasternak. Och så åker det till stort försök. Spasek. Det är Matchas som tappar plocken. Kassens då. Pareko kämpar med med långa skär. Kassens. Och Kassens gör mål! Gulle Kassens, han gör mål igen! Gulle Kassens, två mål i matchen, åtta mål i turneringen. Det är han som är Kanada till seger. Hej alla tittare och välkommen till en wrestling match i WWE 2K22 till PlayStation 5. Och den här gången ett klassiskt möte mellan Hulk Hogan mot Ultimate Warrior som många i wrestlingvärlden känner igen, och det här var också ett känt möte en gång i tiden i WrestleMania där Ultimate Warrior vann mot Hulk Hogan, och det här var också ett känt möte mellan dessa två förr i tiden, och Ultimate Warrior som dog 2014 tyvärr må vi i frid så. Och nu får vi se honom här i spelform så. Och där gick ju snabbt att ladda matchen. Och nu är vi till arena som utspelas i Tampa, Florida. Och nu ska vi få se Hulk Hogan göra entré. Han brukar alltid vara känd att slita sitt, det han har på sig på överkroppen. Vilket jag tyckte var väldigt häftigt.
Ja, de har något intressant att berätta om Hulk Hogan, de här kommentatorerna. Snart kommer hans motståndare, Ultimate Warrior, som brukar alltid rusa till ringen här. Och det spelas rockmusik i bakgrunden, men av rättighetsskäl undviker att han använder det på YouTube. Så. Och här kommer han, rusande! Och han ser ut att verkligen vara taggad för matchen. Nu är det dags. Där drar matchen igång här nu och Hogan ser ut att ha en bra start. Inget man ska pröva. Aj, aj, aj. Här måste man vara försiktig. Vad nu? Vad är det som hände? Herregud. Det måste ha varit någon glitch eller något som jag lyckats fånga på film. Men de lär i alla fall åtgärda det. Jag som har ju spelat med det här spelet i några dagar och det har gått bra. Kanske någon bugg jag hittat, men de lär väl ha åtgärdat det. Och det kom ju en uppdatering vid något tillfälle när jag spelade det här spelet. Matchen fortsätter. Ultimate Warrior vägrar att ge upp. Åh, vilken smäll Hulk Hogan fick av Ultimate Warrior. Nu ska han göra något, Hulk Hogan. Där är matchen slut. Hulk Hogan vinner mot Ultimate Warrior. Och den här segersekvensen är lång. Måste vara den längsta de har i det här spelet.
Och det där är något som atleter kan brukar göra och poserar. Så här kroppsbyggare. Och så brukar man höra en låt som heter Real American spelas, men jag använder inte musiken från spelet tyvärr för att undvika problem med musik med på YouTube, så det är en väldigt bra låt. Det rekommenderar jag starkt att lyssna på. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni gillar denna match i WWE 2K. Ja, jag ska inte bli för arg nu. Det är måndag, det är eftermiddag. Men just hur de har lagt schemat, det är väldigt märkligt egentligen. Alltså, de andra toppnationerna som Kanada och Schweiz och Tjeckien, de spelar inte två dagar i rad måndag, tisdag den här finalveckan. Men det gör Tre Kronor och det innebär att man måste på något sätt vara smart med krafterna också. Såklart, vinn den här matchen idag. Säkra gruppstegen, men ösla inte för mycket kraft om ni förstår vad jag menar. Vi förstår precis, och vi gillar ditt måndagshumör. Härligt det. Hur ska man utnyttja den här matchen mot ett Frankrike som sagt redan säkrat kontraktet Frankrike? Ja. För Tre Kronor som har lite att spela för i alla fall och kan säkra gruppstegen. Ja, absolut. Och det är såklart inte ta ut sig för mycket och så, men skapa goda vanor och få ut, för det är slutspelsvecka nu. Och sen är det ju roligt också att Unge Sörum kommer in här i första formationen. Men Marcus Johansson spelar inte idag. Så att det är lite olika kedjor här från början. Men bra också att få in det på individnivå. Gå in och hitta de här goda vanorna som man kan gå in sen med i slutspelet. Jo, Karlsson blev den yngsta VM-spelaren genom tiderna i fjol när han gjorde svenska som gjorde mål i VM. Och se Unge Sörum, han blir inte yngst, men han kan bli en av de yngre. Verkligen, vi håller koll på honom, stannar kvar på individnivå. Senaste matchen till Krona hade var ju den mot Lettland. Ni såg jag sagt, det blev 7-2 seger. Då sa ni, Rasmus Dahlin, det finns så mycket där. Han har ju figurerat mycket på isen, vill mycket. Men ni tyckte han tog kliv mot Lettland den tiden han spelade? Ja, han gjorde det. Han var direkt delaktig i det fysiska spelet, satte några bra tacklingar. Han körde ombytta roller med Victor Olofsson som serverade Dahlin på silverfat, så han tryckte in det här målet bakom Merzlikins. Och sen kom ju den här tacklingen då där han till slut fick en femminutare när lettiska spelaren var väldigt låg. Men det vi ser av Rasmus Dahlin då var väldigt gott, så han blir ju extremt viktig med start på torsdag. Jag tycker det är lite härligt ändå att se de här känslorna och att han får in det här fysiska spelet. Den här tacklingen, ja, det är ju en liten kamp. Bollen kommer ju upp högt där, men jag tycker ändå det här är ändå positivt för hans del att få det här fysiska spelet att stämma också. Han fick ju lämna matchen efter den där tacklingen. De har granskat ändå, det blir ingen vidare avstängning. Så Rasmus Dahlin finns med i Tre Kronor för spel idag när man möter Frankrike. Rasmus, du hade en händelserik match senast. Först gjorde du mål, sen fick du matchstraff. Det mötet är alltså det sista som sker i gruppen i morgon. Och då är det som så att Schweiz, de kommer vilja positionera sig 1 och 2 i grupp A. Så det är en viktig match för dem också. Så Roman Josef, Fiala och de spelarna kommer på väldigt laddade. Hur slutar du då? Ja, vad säger du? Ja, men jag tror ju, alltså det är ju en otroligt viktig match för Finland också. Det är ju vinna eller försvinna här. Så jag tror ju ändå att de kommer nå på ett poäng i den här matchen. Ja, och det verkar vara svårt för dem att få den här poängen. Ja, där, så då kommer ju Finland gå upp igen och ha ett poäng fördelar. Så du tror alltså att Finland klarar det här då? Jag tror att de klarar det för att de har ju Sätry där längst bak också som har spikat. Ja, men kolla där. Ja. du tror på Österrike och Finland på Finland. Ja, exakt. Så. Ja. Men det blir spännande, extremt kittlande avslutningsmatch mellan Finland och
Schweiz och innan dess då Finland-Danmark. Ja, ni förstår ju själva hur dramatiskt det är i den här grupp A. Det är ju tre nationer som redan är klara för slutspelet. Tjeckien, Schweiz kommer vara där uppe i toppen och de kan inte Sverige ställas mot i en kvartsfinal. Och på tal om Tjeckien så är det ju Tjeckien som bara sjuder av höga förväntningar. Ännu mer nu när han har anslutit David Pasternak. Hey David, first of all, can you just tell us what went into the decision of coming here and the process of making that decision? Well, it was pretty simple. Lirka upp där Frankrike i det defensiva spelet för Frankrike sett, Valentina. Där kan jag säga att det finns väldigt många möjligheter för Sveriges del och speciellt utnyttja spelet i anfallszon för Sveriges favör för att Frankrike i egen zon. Det ser stundtals ut som en hönsgård där ute. Det är väldigt mycket spelare på samma plats och mycket puckstyr. Så att det finns ytor att spela på. Det här var matchen mot USA och det var ju, de hade ju sitt pucktempo. Det gick ju väldigt högt där och då finns de här ytorna också över centrallinjen. Var det mycket skott och väldigt mycket skott just i den här heta ytan framför mål. Och det berodde ju mycket på deras pucktempo som USA hade, men också platsbyten. För ser ni hur stillastående det blir i Frankrike här i egen zon? Nu ska de möta det bästa laget i gruppen, Sverige. Hur stor är risken att det blir en sån ganska ensidig hockeymatch för Sverige får spela runt och inte ta några skott? Ja, det är ju en risk. Men nu har vi också de här stjärnspelarna i Sverige som kan gå in i de här självmant också i heta ytan och göra det på egen hand om det skulle behövas. Men gör de det som de har gjort de senaste matcherna med det här spelet som de har visat upp så kommer det ösa in puckar framåt, det kan jag lova. Ja, vi tar med de orden då när Sverige möter Frankrike och jagar ju nu ett nytt guld. Nu är vi inne i finalveckan. Man vill göra som man gjorde 1991. Då var det ju Åbo, Finland och det var Niklas Lidström, en av de färska svenska spelarna i laget. I studion har vi fått påhälsning av framgångsrika Tre Kronor lirar 8-4 mot USA och Sverige i topp på VM-tabellen. Hurra, hurra, hurra och återigen hurra. Hurra för Niklas Lidström som är bäste man i det svenska laget. Ja, tackar. Känner du som bäst? Nej, det tycker jag väl inte. Jag tycker alla laget spelar bra idag. Jämfört med förra matchen som spelade mot USA då. Ja. Det var en jävla skillnad idag tycker jag. Ja, det var det. Lite kraftigt vid Konfaro där också. Det ska du få göra från en tuff ishockeyback. Hur gammal är du? Jag är 21. Hur många år har du spelat ishockey? Sen jag var 7. Ja. Är det det enda som finns i världen? Ja, just nu så är det där. Är det det då? Du har säkert upp ditt kontrakt med Vik Hockey. Ja, det har jag gjort. Kontraktet måste säga upp före 13 april om jag ska bli proffs nästa år. Då. Ska du bli proffs nästa år? Nej, det har jag inte bestämt mig. Jag sa upp det för att jag kan tänka igenom det här i lugn och ro när jag kommer hem. Då. Ja, vilka har du bud ifrån? Bud ifrån Detroit, Red Wings. Lockar det? Ja, visst lockar det. Det är en pojke man har haft. Ja. Har de verkligen mer pröjs i den amerikanska ligan än vad vi har hemma i elitserien? Det är svårt att tro kanske, men det har de. Det har de. Presenteras av Nya Expect. Det här är ändå, det är Frankrike, de ska vinna, men att han såg ut och gör det där målet. Jag har säkert sagt någonting om omklädningsrummet också efter två perioder. Vad innebär det? Nej, men det innebär att vi har ledande spelare där ute som verkligen gör det här viktiga för Sveriges del. Och jag tycker att Erik Karlsson under hela turneringen har bidragit till det här offensiva spelet. Men defensivt idag håller jag med Erik, det var lite slarvigt från hans sida. Men just det här inne på med isen, nu ska ju Sverige spela i Ostrava också, förmodligen när det blir isen. Sen blir det ju Prag. Det har också rapporterats om att isen är kanske ännu mjukare med tanke på att det är ännu större arena. Det är varmt utanför, precis som det har varit i Sverige nu, ännu varmare i Tjeckien och med den kapaciteten. Hur vanskligt är det här med isen tror du? Det man behöver göra då är att spela med större marginaler. Alltså om man är van med perfekt is och man har 100% kontroll på pucken, då kan man ju ta lite större risker med pucken. Men annars behöver man kanske sippa sarg och spela med högre procent på varenda spel. Och det är ju någonting, nu får de en match till här och ska spela kvarten i Ostrava. Men sen så händer det då i Prag. Men vi måste ju börja med att ta matchen imorgon. Man får inte hamna för långt fram i tanken, varken vi eller Erik Karlsson. Jag tycker man verkligen såg den här matchen också. Vi var inne på
passningarna. Men mottagningarna var ju en grej som inte alls fanns där för Sveriges del. Och det kan ju vara en bidragande orsak till den här skrovliga isen. Passningar och mottagning, det är det som är skillnaden när man kollar på till exempel hockeyallsvenskan, SHL, så kollar man på NHL, de bästa spelarna, och även när det är så många storstjärnor här i VM. Passningar och mottagningar har varit på väldigt hög nivå tidigare matcher. Idag var det ju lägre nivå för 3 kronor på den delen. Men det kan ju bli bättre imorgon. Så är det. Jag vill ha en intervju med en kille från Nord. Jonas Brodin. Ja, den lyssnar vi till då efter den här segern. Hej alla tittare och välkommen till denna hockeymatch i Suppland och hockeymatch mellan Kanada och Nordkorea. Jag kommer att spela som Kanada och ställer upp med följande här. Jag skulle behöva någon stark spelare här. Så. Det får bli så. Och här kommer spelarna på isen. Vi har ursäkta mig. Jag får säga USA som jag tycker är spelade. Det är Kanada i gröna tröjor. Nordkorea i rosa tröjor. Här. Domaren är redo att släppa. Passa till någon annan. Kanada har pucken. Hur ska de få klara av det här? Miss igen. Skjuter, men missar. Oj, nu blir det slagsmål mellan lagen. Oj, det är slagsmål igen.
ska då missa en kasse, tror jag. Slut på den första perioden. Vi går nu till pausvila. Ja, det var en spännande match faktiskt. Mer spännande än den förra matchen mellan USA och Kanada. Och jag har ska spela. Oj, tung start för kanadensarna. Där på fotboll för Kanada och vi har kvittering i matchen. Låt oss se om vi kan försöka göra mål. Kanada som är vår bästa. Det var faktiskt en av de bästa hockeynationerna i tider. Man undrar verkligen om vi har ett hockeylandslag. Ta ledningen med 3-2. Thank you.
måste fortsätta. Jag tror att det är 5 sekunder kvar nu och vi har en kanadensisk ledning. Kanada har pucken. Det är Nordkorea. Man skjuter och gör mål! Det står 5-2 till Kanada. Vi närmar oss slutet av den andra perioden. Vi har sett mycket dominans av Kanada. Så vad ska Nordkorea hitta på här nästa spel? Och där är det slut på den andra perioden. Vi har kanadens ledig givetvis. Så låt oss se hur det går i den tredje perioden som börjar alldeles strax. Dags att dra igång den tredje perioden. Då tryck mot in Korea. Passa till en annan spelare. Skjuter, missar. Skjuter igen, missar. Tryck på till Kanada. Missar. Ett försök här. Vi har Korea-bucken här. Vad ska de finna på det? Det är Kanada som har bucken här nu. Skjuter, missar. Han spelar av bucken nu. Passar till någon annan. Åker upp buren. Skjuter. Missa. Och nu blir det en slagsmål här. Jag hade sett att jag inte ligger sådär nära. Och ingen rör det faktiskt. Jag hade sett att Nordkorea får spela med en man mindre. Och få till Kanada. Missar till Nordkorea. Missar Kanada pucken. Vad ska man hitta på här nu? Passa till andra spelare. Skjuter med missar. Gör ett nytt försök. Skjuter. Miss igen. Skjuter. Men det... Blockera. Blockera pucken. Skjuter med missar. Gå till Kanada. Passa till en annan spelare. Gå till en annan. Han skjuter. Till Marion. Skjuter igen. Nu gäller det för Kanada. Kan de söka ledning? Och det gör de! Det står 6-2 till Kanada. Gång och Erik och Valentina. Nu tar ni emot det där. Österrike förlorarna hade möjligheten att sätta press på Finland. Ja, nej, vi trodde ju inte att de skulle förlora den matchen. Nu blev det så. Och Finland, det blir ju en klassisk kvartsfinal här i VM. Du ser glad ut. Ja, för jag tycker att det ska bli så otroligt spännande och följa den matchen med ett Sverige som är ju starkare på pappret än vad Finland är. Men Finland ska man ju aldrig räkna bort. Det blir ett derby där redan direkt i slutspelet. Ja, det blir det. Det är den här kvartsfinalen som ligger klar redan nu den här sista gruppspelsdagen. Vad är du mest nyfiken på i övrigt, Erik? Jag är sugen på pasta, ja. Ja, du är det. Jag menar inte maträtten, utan jag menar att... Superstjärnan David Pastrnak, nummer 88, har anlänt till det tjeckiska laget och får avsluta gruppspelet med en sån här höjdarmatch, Kanada,
mot Tjeckien, det ser jag fram emot. Ja, det kommer bli ett kokande O2-arena där i Prag för att följa när han kommer tillbaka på tjeckisk is, David Pastrnak. Han kan med i första kedjan när laguppställningen presenterades. De matcher som är färdigspelade i den svenska gruppen kan vi konstatera att Frankrike och Tyskland gjorde upp. Och det var Tyskland som vann programmet enligt och har nu skrinnat fram till andra plats i gruppen, kan bli passerad av USA senare. Men Tyskland, vad har hänt där efter förlusten mot Sverige? Ja, de har vaknat till och spelat riktigt bra efter Sverigeförlusten förlorat mot USA också. Den här matchen så vann de ju skotten med nästan dubbla och ägde stora delar, speciellt andra perioden där de var helt överlägsna. Så att, ja men Tyskland får man se upp med. Det var kris där, men då sa Harald Kreis några välvalda ord till laget och efter det förlusten mot USA och Sverige har de ju gått rent till Tyskland. Ja, de har det och de är just nu uppe på andra plats i grupp B. De kan bli passerade av USA som ju möter Lettland, samma starttid som mötet mellan Kanada och Tjeckien. Så Slovakien är inte riktigt klara ännu då, ett Slovakien som möter Sverige som redan är klara på den här första platsen och som möter Finland på torsdag. Det är så förutsättningarna i grupp B. Det som har hänt då i grupp A, det var det vi nuddade tårna vid tidigare, att Storbritannien som ju blev eliminerad från toppdivisionen igår när de förlorade mot Norge, tog sin enda seger i VM. De gör det alltså mot Österrike som har allt att spela för. Vad var det som hände, Erik? Ja, det var en klassisk choke alltså. De har ju överraskat, gjorde den mirakelvändningen, historiska vändningen mot Kanada när man tog in 1-66 poäng där. Den här otroliga segern mot Finland med 0,2 sekunder kvar. Men då när de skulle slå in den så kallade matchbollen och ta sig till slutspel, nej, då blev Russell och Storbritannien efter svåra så. Ja, tråkigt för Österrike. Som hade chansen. Ja, det var ju sista perioden här också som tre mål. Ja, det är då de ska som bäst. Ja, det var verkligen att de klappade in totalt. I den här gruppen och grupp A där vi kan konstatera att Tjeckien behöver vinna under ordinarie tid för att kunna bli etta. Schweiz kan inte vinna gruppen men de kan gå förbi Tjeckien där på andra plats, schweizarna. Så att det finns lite grann där och rikta blicken för Finland. Det är en lugn eftermiddag när man möter Schweiz senare, eller kväll. Ja, vi hade ju byggt upp förhoppningen att det skulle bli ruskig dramatik hela in på sista sekunden här hela dagen. Men nej, nu är det så att vi får börja se fram emot den här kvartfinalen mot Finland. Senast var kvart, det var ju 2019 och det får vi lära oss. För den gången vann ju Finland kvarten mot Sverige med 5-4 till slut, va? Men förhoppningsvis blir det omvända roller på torsdag. Ja, men det är ett viktigt möte för Kanada och Tjeckien. Det handlar om att positionera sig då, att bli etta i den här gruppen. Och man har förstärkt, som ni ser, tre stycken NHL-spelare anslutit. Det är Sacha som har kommit, det är Nechas och det är David Pastrnak som ju finns med. Tillsammans med Sacha något sätt i Boston. Nu är det Pastrnak som har skapat hysteri i Prag. Det kan ju vara ett frågetecken för USA också. Målvaktsfrågan, Lion fick ju åka hem en stad. Vem hade du valt? Nu hade jag valt, det var en bra fråga. Tre mål mot Lettland är inte heller övertygande. Så att det kommer ju vara ett frågetecken. Men Lindgren har ju här en vinst i alla fall med sig. Och en superbra säsong i Washington i bagaget. Ja, och det kan konstatera nu tabellmässigt att Kanada vinner grupp A, Sverige vinner grupp B. Kanada kommer att ta Slovakien i kvartsfinal, Tre Kronor kommer möta Finland. Schweiz kan gå förbi Tjeckien. Om man vinner under ordinarie tid eller förlängning straffar, då går de förbi Tjeckien på inbördesmöten och får möta Tyskland istället för USA i en kvartsfinal. Det är förutsättningarna nu. Det blir mycket mer om detta senare under kvällen när vi drar igång Tre Kronor studio 19.30 tillsammans med Peter Forsberg. Där man kan skapa banor som andra kan spela och den här är nämligen baserad på två banor från GoldenEye 07 till Nintendo 64, nämligen en Jungle of Control som är ihopslagen.
Ja, där exploderade planet. Samma gör. Ja, där dog hon och det hjälper ändå inte. Det går längre, det är en osynlig vägg som spelaren har lagt till här, så går vi hitåt. Jag ska representera Senja on the top. Det där. Nu har de upptäckt mig här. Oj, vad du står fast i. Ska gå till den här datorn. Jaha, här ser det ut som de har på att gräva upp något. Penna ska vara referens till Boris Grishenko brukar hålla på med någon sån där med sin penna. Thank you.
Kom igen, Viktor. Nu ska vi klara av det här spelet. Nej, man ska gå hitåt. Det är den här vägen som Boris springer och försvinner. Och säger, aha, han är vinsen. Och det är här han sticker. Och det här ska vara någon referens till en av Alien-filmerna. Vad jag har sett. Referens. För de videor som presenterade alla easter eggs i det här spelet. Så går vi hitåt. Det är den här vägen som man hjälper Natal att komma hit i Golden Angel 7. Nej, det var inte lätt att göra det smygande. Fortsätta. Vad finns här för något? Vi öppnar den här tunga dörren och ser efter. Ja, det är här vi kommer. Kvar här. Nu är det det här rummet som... Äntligen. Äntligen blev jag klar med det här spelet. En riktigt tuff nivå är det verkligen. Guys wins games played in Detroit. Of course, his teammate back over the NHL, Lucas Raymond,
always finds a way to shine on the international stage, and he was brilliant the final two games of the regular season. Here's young Luke Hughes had a wonderful rookie campaign in the National Hockey League with the Devils, the fourth overall pick. Here's Jeremy, some space. Jeremy and shoots, come down, Reeves. 21 år har passerat i det verkliga livet. I Capcoms Wrestling USA-sagan har det bara gått 2 månader sedan vi kommer att se en Wrestling Evil tillsammans med Gay Valentine i Swordfield, där allt blir ledare. I Wrestling Evil 2 befinner vi oss i Raccoon City, där Leon S. Kennedy beger sig till sin arbetsplats då kontakten med polisstationen stötsligt upp paket för några dagar sedan. Hans första dag på jobbet som polis fick en test som han tänkte sig. Good chance for him in front. Sweden pressing. Lucas Raymond and shoot score! What a sight! Lucas Raymond, 2-0 Sweden. Även Claire Redfield, som är syster till Chris Redfield från det första spelet, letar nu efter sin bror i Raccoon City. Och eftersom han tillhör specialstyrkan Stars, ger även hon sig mot polisstationen för att leta rätt på sin bror, som hon inte hört något från under längre tid. Ni har sett att polis in i staden, vilket nu är full kaos mellan bägge nötskans jobb. Och tillsammans ger sig Leon och Claire till Raccoon City för att ta reda på vad som egentligen är. Resident Evil 2 är ett otroligt snyggt spel, och Capcoms egna RE-motor som för första gången användes i Resident Evil 7 är nu förfinad. Och det syns verkligen i spelet, då det är så pass verkligt troligt det kan bli en stark full av zombies. Effekter som vatten, ljussättningar och ansiktsuttryck är mycket trovärdiga. När någon av dina karaktärer exempelvis går ut i regnet, så känns det som att de agerar precis som vi skulle göra när vi söker skit ifrån det dåliga värdet. Capcom har även arbetat hårt med att få zombierna så pass obehagliga och verklighetstrogna de bara kan, och även detta har lyckats väldigt bra med. Eventuella skador som uppstår på Leon och Claire är nu synliga och sitter kvar tills du gillar upp dig. Även skotthål på exempelvis zombierna är bestående, och dessa är dessutom mycket, mycket svårare att få koll på. Även arbetat hårt med att få zombierna så pass obehagliga och verklighetstrogna de bara kan, och även detta har lyckats väldigt bra med. Eventuella skador som uppstår på Leon och Claire är nu synliga och sitter kvar tills du gillar upp dig. Även skotthål på exempelvis zombierna är bestående, och dessa är dessutom mycket, mycket svårare att få på. Miljöerna är riktigt snygga, och mörkret som ofta täcker cirka 80% av skärmen lyses endast upp av den lilla ficklampa som tydligen inte går på batterier. Oavsett om det är ditt första möte med zombie, din första gång i halv tillsammans med mycket, så är skräcken i Resident Evil 2 både en magisk, imponerande och framförallt minnesvärd upplevelse. När det kommer till ljud så kan jag tycka att det är Resident Evil 2 mot en svaga punkt. Det är absolut inte dåligt, långt ifrån. Det är ljudeffekter och den ambienta musiken som används passar väldigt bra i de situationer vi stöter på under spelets gång. Men jag saknar verkligen originalsoundtracket. Det soundtracket som faktiskt följer med om du skaffar deluxe-versionen. Problemet här är att jag gärna byter till 1991-versionen. Ja, personligen har jag känt att det hade varit kul om man tar upp med några, om inte flera, melodier från originalsoundtracket som än idag håller väldigt hög kvalitet. Mm.
Kontrollen i Resident Evil 2, det vill säga att styra, gå, sikta och framförallt träffa det monster som står i din väg, känns klockrent och jag har ytterst lite att klara på här. Ibland kan det dock kännas orättvist och väldigt trångt, och i vissa hörn där 2-3 zombies står och plötsligt anfaller det samtidigt är ingen bra kombination och direkt livsfarligt. Som fan av originalspelet kan jag känna att det kanske var lite lättare att komma undan på PlayStation 1998 än i remaken, men detta på gott och ont. En av spelets mest obehagligaste saker som sker är helt klart när Tyrant dyker upp för första gången och du märker att du inte kan döda honom, tätt följt av vetskapen att han även kan öppna dörrar, klättra på stegar och mera. Detta skapar en fruktansvärt obehaglig känsla som konstant följer efter dig, ordagrant. Det blir heller inte bättre av att du hör hans tunga fotsteg, handtag han tar innan han öppnar dörrar i en kulla gömmare och liv och död. Det enda jag saknar och kanske hade önskat mig mer av i Resident Evil 2-remaken är fler och framförallt klurigare pussel att lösa. Att axla rollen som Leon Kennedy och Claire Redfield är en underbar känsla som känns både nostalgisk och ändå ny. Efter cirka 7 timmar har jag klarat av den första delen av kampanjen, varpå ett nytt B-scenario låses upp med den andra karaktären. Det här är alltså samma äventyr fast med lite nya platser och framförallt händelser. Under spelets gång låser du upp artwork, 3D-modeller av vapen och här brukar ju stå ett par vakter i originalspel. Man har ändå en svaga spel inte att göra det. Och så springer ju Alec därifrån. Häftig nivå i sånt det här. Det finns ju en sån här första hjälpen då där man vill inte ha någon kvar. Men jag har ju några stycken. Jag tar väl den här säkerhetsfrågan. Blask. Kan du ta den? Nej, jag har tillräckligt många. Ja, där har inte jag tänkt på att det fanns. Gevär. En väldigt stor grotta är det här. Så låter det när man spelar. Jag har inte så mycket ambitioner.
Här är en liten rolig sak. Man kan hitta en hemlig väg. Va? Hjälpte inte det? Kom igen nu. Nu avslutar vi det här spelet. Det är här man också kontaktar Jack Wade, som man måste göra. Gud vad det kryllar och fiender här plötsligt. Vadå, ignorerar du mig? Äntligen. Snart så är vi på nästa nivå. Nej, nu är det slut på...
försöka ta mig ner här. Gud vad smutsigt det ser ut. Dags att kalla på städaren. Nu kommer vi till slut att jag ska. Det finns ju att jag är här. De här är där sena leden på säcklarna. Jag vet inte, klarar du det? Ja! Och det är som... Och så blir det precis som i filmen, det är här som säger Trevor James, no, for me. Och nu har vi kommit till slutet av det här. Golden Cry for Far Cry 5. Hjärtat skulle stå Golden Eye. Där, men vad tvungen. En annan person ju laddade ut det här. Basically, it's redacted by, redacted ska vara Rare. Built av PS4 by Perfect Dark 1982. Och så kommer jag att träffa Natalia här. Oh, ja. Puss, puss på dig. You are victorious. Så det var Far Cry 5 Arcade med GoldenEye 07 i Far Cry 5. Miljö. Let's get together!
Se på scenen från tillbaka till framtiden del 2 där Marty, Emmett och Marty Spickman reser till år 2015. Här är en väldigt snygg återskapad bana från den här framtidsscenerna i filmen, den andra filmen. Det får man vara glad. Jag är ett väldigt kraftfullt vapen. Se! Det är ett bra val av fiende, för det är ju några punkare som Martin möter i Tillbaka till framtiden del 2. Och innan jag spelar färdigt nivå så passar vi på att titta lite omkring här. Här har vi ju Café 80s där Marty besöker för att förhindra sin framtida son. Det går en händelse som inte är så bra. Och i den här scenen kan man också se en arkadmaskin. Och där får man se ett barn som spelades nämligen av Eli Wood. Mer känns som Frodo i Sagan om ringen. Faktiskt. Väldigt kul detalj. Och länge så kan inte vi komma. Här har de ju gjort en väldigt bra baddesign här. Verkligen imponerad. Okej, 19 av 22 dörrar. Skydd innan jag dör. Hälsan är snart återställd här. Vi försöker väl se omkring lite så mycket vi kan här. Och där är den där biografen. Som man Marty kör i första filmen. Man kommer tillbaka till år 1985. Bara en kvar här.
Annars är det bra gjort här, se här. Och det är den här scenen när Marty ser ett hologram av en uppföljare till hajen som man ser. Och han blir förskräckt. Och det ska jag föreställa den här butiken som Marty köper Grey Sports Almanac. Och det är den här scenen när Marty försöker fly från de här skurkarna på en svävande bräda som kallas hoverboard. Och där slutar videon här. Liten kul vandring, även om det är under en strid. Men jag gjorde mitt bästa, så vad annars kan man göra? Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni gillade det jag spelade. Far Cry 5 Arcade med Back to the Future. Vi ses på återseende. Hej då.